Jag heter Anna Bergström och är centrumledare för Retuna Återbruksgalleria. Det är världens, törs jag nästan säga, men i alla fall Sveriges första kretsloppspark som har öppnat med både återvinningscentral och en handelsdel som är i byggd i galleriaform. Hit kan du komma för att lämna ditt avfall, precis som till en vanlig återvinningscentral. Men innan man kommer upp och ska slänga sitt skräp så har vi en depå som heter Returen. Här kan man lämna in saker som man kan tänka sig att någon annan kan få nytta av. Så någonting som kan få nytt eller förlängt liv. Och här finns det personal som kommer ut och hjälper till och bära in de sakerna som du då vill lämna in till återbruket. Åh, oh, vad är det här? Det är en sån här hårklippa, va? Ja, det måste det vara. Ja, det är det. Vi har ett utbud inom second hand. Man kan handla gamla cyklar, man kan köpa teknik och dataprylar och barnkläder och möbler och annat. Vi har också en restaurang i vårt utbud och utställningar. Ända sedan innan vi öppnade Retuna den 28 augusti så har det varit stort intresse att få komma hit och besöka oss. Man är intresserad från andra kommuner och även från föreningar. Och man vill komma hit och titta på anläggningen, hur den ser ut och hur den fungerar. För många andra kommuner är också sugna på att bygga en egen kretsloppspark. Och då är vi ju jätteglada att kunna vara med och dela med oss av våra erfarenheter. Hela Retuna finns därför att vi ska lära oss att slänga mindre i Eskilstuna kommun. Vi ska minska avfallet. Och det gör vi genom att använda saker igen och igen. Så när du som Eskilstunabo vill komma och slänga avfall eller göra dig av med saker som du har tröttnat på eller som man tänker sig att någon annan kanske kan ha nytta av, så kommer du hit och lämnar in dina saker. Och på så sätt så hjälps vi åt att nå de här stora målen och rädda Moder Jord.